Hej, vi ska nu prata om några ord som kan finnas i annonser. Längd. Vad menar man med längd? Ja, längden på ett bord är det här avståndet. Längs med golvet. Längden, den längsta sträckan som är längs med golvet. Bredd är den korta sidan som är längs med golvet. Det vill säga den här sträckan är bordets bredd. Hur brett är bordet? Höjd. Den här sträckan är bordets höjd. Hur högt är bordet? Sen har vi också ett ord som är djup. Då brukar man ofta tala om till exempel en soffa. Och djupet blir då hur långt in som du kan sitta. Hur djup är soffan? Det är alltså den här sträckan. Längden på soffan. Det är ju den längsta sträckan som är ut med golvet. Bredden, ja, då får man mäta ifrån här, ryggstödet också, och ända längst fram. Den kortaste sträckan som är längs med golvet. Höjden, ja, det är hur hög är soffan? Det är den här sträckan. Och djupet, det är hur långt in kan du sitta i soffan? Det är djupet. Sen har vi även orden långsida och kortsida. Ja, och långsida är ju den långa sidan. Medan kortsidan är den korta sidan. Om vi tittar på hela den här bilden så är långsidan den här långa sidan och kortsidan det är ju då den korta sidan av bilden. Sen så när man talar om vad saker rymmer, det vill säga hur mycket man kan hälla i någonting. Hur mycket kan man hälla i hinken? Hur mycket kan man hälla i koppen? Kan man säga att hinken rymmer 3 liter? Eller koppen rymmer 1,5 deciliter. Du kan hälla i 1,5 deciliter kaffe i koppen.